Det var egentligen min omgivning som liksom så här bara, ja men du gästade ju Håkan, ska du inte fråga ifall han kan gästa? Jag bara, nej, det är klart inte han kan gästa. Han spelade ju in i Spullevi i 2 dagar, han har ju gjort en svinlång turné. Han kommer inte palla med det här nu, nej, han är alldeles för stor liksom. Nu då för kanske 3 veckor sedan eller någonting så frågade jag honom. Eller skickade ett sms. Som jag verkligen vet. Skrev en riktig roman liksom, för det är så jävla viktigt för mig. Och så liksom fick jag aldrig något svar. Så jag bara, ja, fan, men det, han vill lite liksom, han har paus nu. Och så träffade en polare till Håkan, så sa jag bara det, men kan inte du kolla ifall han har fått det liksom? Och då ganska snart efter det så fick jag ett mess av Håkan, bara hej, bara min lur, du vet, sen spelningarna har varit... har varit borta eller av eller ny eller något sånt där. Och så frågade han igen. Och så sa han, ja, men kommer några förslag ny i princip. Ärligt talat, det var liksom första jävla idén faktiskt. Att bara så här, men Rude Boy Love. Sen första gången Anton spelade. Så har jag alltid tyckt att så här, det är någon Håkan-doft i den låten liksom. Så det kändes naturligt bara den. Fråga han, tänk om han vill med på något sätt göra den. Sen så på något sätt återigen, bara längst fram i hjärnan när jag tänker på Håkan Hellström så är det bara livet förändras. Så var det så sjukt tur att de var liksom i samma tonart. Så det var ju bara menat på något sätt. Ja, fan vad nice det var. Ja, nej. Alltså den sitter ju den, jag sitter ju textmässigt för mig, så det är bara att bestämma om du vill ha någon uppdelning på den så säger jag. Jag tycker det är ju jävligt. Är det sant? Ja, exakt. Ingen annan som sen så måste du skriva en toastvers och lägga över. Det känns jävligt spännande att se hur allting ska falla på plats och så. Och sen går vi över på... Är det inte 2 gånger vi tar den efter... När... Na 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 Exakt. Och sen är det du. Och sen varandra. Och så är jag. Det var så fint. Jo, men så här lite grann. Ja, eller hur? Håll i svället där tills jag har gått av kanske, för att, så att inte ni har börjat den nya låten när jag är kvar. Så ni kan börja från scratch liksom. Ja, exakt, det är grymt. Ja, vi har jag går av i svället. Och där är kul när du har gått av i princip. Så håller vi någon sekund och så är det klart. Liksom. Yes, det är långa sväll. Du gillar långa sväll. Ja, alltså, vi tar ju sådana här skamgrepp hela tiden. Alltså. Fast betyder alltså extrema. Gillar Elvis. Bandet är lika mycket som du. Ja, de har, alltså i början tror jag alla blev lite generade över det. Men nu, sen blev de liksom hjärntvättade, så nu, fartblinda. Så nu är det bara liksom Las Vegas. Det är ju så jävla gött, plus att den tystnaden där efteråt kan vara jävligt läskig. Ja. Alltså det är mycket godare att bara få ligga i det. Ja, det är det ju, verkligen. Livet förändras, vad jag... för att presentera upp på scenen Håkan Hellström. Alltså när han kom på, det var ju det sjukaste skriket jag någonsin har varit med om. Bara så länge våra hjärtan
det känns som en väldigt fin överraskning för mig att ge publiken för att göra det här lite extra minnesvärt. Att få krydda till Slottsskogsvallen på ett sånt sätt. Bara, bam, Håkan Gästa. För det går trapp. Och vi båda får vara fria. För vi vet att när man låter fåglarna flyga landar de snabbt. Hisingen med vår sol känns som igår. På bussen över bron du var mitt mål. Vi båda samlade mod. De andra så dina läppar fick befalla så. Du jag har fallit sen det. Är det sant? Finns ingen annan som det. Och så såg man spårvagnarna åka förbi liksom i bakgrunden när jag stod upp i tornet och tittade. Det var kanske den mäktigaste känslan. Då slappnade jag av och bara så här, var genuint lycklig över vad vi har åstadkommit och för Björns skull. Liksom att få se han vara där och jag stod liksom bredvid hans föräldrar. Och det var helt sinnessjukt. Ja, det är en svårslagen känsla. Det var ju det bästa vi har gjort någonsin. Viben i publiken, konserten, ljudet, ljuset, inramningen, bra väder. Lite så magiskt, lätt duggregn precis när konserten var slut. Och det blev så jävla roligt. Det kom 20 000 pers och det var liksom slam. Och kände vi bara att vi kan inte göra Stockholm. Så därför så kommer vi igen absolut, absolut sista. I Globen den 16 december? Nej, det finns andra saker som också är saker. Som man kan göra den 16 december. Jag fick inte. Koll på musiken. Globen har känts alltså, som en göteborgare också då. Det har känts väldigt långt bort. Alltså, jag har inte ens tänkt att man kan spela på Globen. Man spelar inte på Globen. Det är nej, bara världsstjärnor som kommer till Sverige. Ja, precis. Jag har aldrig varit inne i Globen innan, så det kändes sjukt speciellt ställe alltså. Ja. Jävlar. Var det bara det här? Ja, det blir bra det här alltså. Försöker spela oimponerad. Alltså, helt galet. Värsta rymdskeppet är detta typ. Det är så sjukt att det är så högt. Helt galet. Nej, men nu när man kommer upp på en scen så är det en scen i en scen. Det här har vi gjort för. Det är liksom hela förväntningarna och snacket runt Globen och allt det där som gör att alltså det här gör ju vi jättebra. Fredan, det är det här som är liksom Jag såg Stevie Wonder sist. Så att, och då satt jag där, så för mig är det lite surrealistiskt att stå här just nu, men det är bara att peppa och köra. Det är många tankar som går igenom en liksom så här från fritidsgården till Globen, till alla de här timmarna man har lagt på din craft, och så nu så har man möjligheten att göra det på ett sånt här ställe. Det är sjukt häftigt. Det är som du säger, Lessa. Vinsten är ju gjord av att vi gör hundralappen och nu gör vi den på Globen. Och det är en fet markör. Liksom. Utifrån mig som artist, ut till mina lyssnare, också en markering till liksom övriga branschen. Men också en markering
att det är viktigt att alla ska vara inkluderade. Man såg det på nätet och i kommentarer att folk köpte biljetter och gav till främlingar och allt möjligt. Så liksom, att det blev en sån rullande sten. Liksom, så det blev svallvågor på det, så att det var väldigt kul. Sen han skulle göra den här hundralappen grejen i Globen. Exakt. Han slog en pling till mig. Han bara, Blizzy, vill du köra här? Mm. Jag bara, vill du? Jag bara, fan är det här, bro? Jag bara, kom direkt, du. Blizzy, baby. Väster om väster. Hur kändes det, köra i Globen? Mäktigt. Mäktigt. Jag vågar inte gå längre än så. Absolut inte. Ibland brukar jag inte ens gå upp på scenen innan. Alltså så får de soundchecka åt mig och allting. Bara för att så här, då blir det liksom, när man väl går upp på scenen. Det är då man får bara, alla är här och man får det så jävla adrenalin kickar det. Jag kan inte sova någon mer. Allting går upp för mig när solen går ner. Kan inte drömma mig bort. Jag ser problemen när vi. Jag kan inte sova någon mer. Allting går upp för mig när solen går ner. Kan inte drömma mig bort. Alltså för mig speciellt, du är inte härifrån, så att för dig kanske det är bara ett en annat ställe, men för mig det är Globen, förstår du? Det är så här, jag var på Globen. Exakt. Men det kan... Globen sjöng med, bro. Det var mer folk idag än fucking Jay-Z. Jag var här på Jay-Z, det var mer folk idag, mannen. Det är fett. Och allt är fucking independent, förstår du? Allt är, det är fett. Ett kompisgäng, vänner som organiserar sig och tror på sig själva, bara lyssna. Exakt. Vi ska spela på Globen. Exakt. Exakt. Vad är det? Hej, de är här. Hej. Den där, kolla, hej, på min mamma, kolla gåshuden. Åh, jag blir så röd när du kolla, bror. Kolla gåshuden, bror. Isabel, eller Syster Sol, har betytt väldigt mycket för mig genom åren som en förebild, men vi har också blivit nära vänner. Så det kändes väldigt naturligt att fråga henne när vi kom till hennes hemstad. Jag blev så glad att hon tackade ja. Stina står ju på scen mest av alla på hundralappen för att hon körar med mig, men hon kör också förband innan och gästar. När jag växte upp så fanns det inte så många kvinnliga förebilder. Framförallt inte inom den musiken som jag själv tyckte om och lyssnade på. Jag hoppas att jag kan inspirera genom min musik, mina texter och när folk får se mig och mitt crew på scenen. Vi är alla kvinnor. Där är man flagga. Den har vi med oss på turnén hela vägen. Ja, men det skapar ju ett sammanhang och ett systerskap och att vi delar en kamp. Liksom. Alltså, det blir ju blir väldigt övertydligt att vi delar den kampen. Men det är så jävla viktigt också att visa att det här är vi alla som känner så här. Det är inte hon som ska ha den här kampen, utan vi har den här kampen och står alla för den. Och därför kändes det så jävla grymt när hon gästar att också flaggan kommer upp och vi också visar att bara ja, och förresten, vi står helt jävla enade i det här. Jag tycker det är ett av de absolut stoltaste ögonblicken på scenen när de kommer upp. Kommer för att säga backa man, vi ska fram, vi ska fram.
inte på något positivt i. För något ryggbytande har vi ingenting i. Så jävla kul att så många kom för att visa att de gillar hundralappen. De gillar idén och står upp liksom, på något sätt för att visa att bara, ja, det här vill vi ska få hända. För mig handlar hundralappen om ett fundament som jag kan stå på och känna att oavsett vad som händer i framtiden så har vi i alla fall gjort det här. Det här var jävligt fett. Att knyta ihop mig som skapande människa med något större, ett samhällsengagemang. Jag kände väldigt mycket så att bara, det känns som att jag har en megafon på ryggen. Massa människor som lyssnar på mig som inte lyssnar på varandra. Som jag skulle kunna använda och säga något bra i. Jag vet inte, jag har inte svar på alla frågor och så. Men jag kände att det jag kan göra är att få folk att mötas. Okej, så oavsett motgångar vi möter, lyssna. Här har ni fläcken som aldrig går bort. Framåt för evigt, oavsett motgångar vi möter. Upp en annan, du tror på en positiv morgon här nu, Stockholm. Finns det någon som kan leda mig fram? Ge mig själv till att tro att min dröm kan bli sam. Finns det någon som kan höra min röst? Och den hjälpa mig lätta stinen från mitt. Inga tårar tränger genom min skal. Men jag undrar ibland om jag är dömd från start. Men jag lovar Stockholm, vi ska skina idag.